Bevisningen i åtalet mot Mijailo Mijailovic är mycket stark. Så stark att åklagaren nöjer sig med att bara kalla 3 vittnen till rättegången. Idag har nyheterna fått tillgång till larmsamtalet från mordplatsen. 112, vad intressant. Nej, någon har blivit knivhuggen ute på NK på Filippa K. Vi behöver ambulans hit med en gång. Inne på NK på Filippa K? Inne på NK på Filippa K, ja. En kvinna har blivit knivhuggen av en man. Är han kvar på platsen där? Nej, han såg honom springa iväg och sen vakten och springa efter honom. Han hade en grön militärjacka på sig, långt lockigt hår, kort med någon keps på sig. Mm. Men det är kvinna som har blivit knivhuggen. Ser du henne nu eller? Ja, hon ligger ner. Okej, är hon vaken och medvetande eller? Ja, hon är vaken. Mm. Jag ska skicka ut en ambulans samtidigt som vi pratar här nu, så ska jag koppla med dig till polisen där också så får du prata med dem direkt. Rätt snart fann polisen också kepsen. Det är fynd som kom att få avgörande betydelse i det fortsatta polisarbetet. Den 14 september släpper polisen bilden på mannen från NK. Det kommer in tusentals tips, men ingen känner igen just Mijailovic från den bilden. Nej, det är konstigt nog så var det inte en enda person som tipsade om att de var Mijailovic på NK. På det här korta ögonblicket. Jag vet inte om du har sagt det, men såg du om han hade någon huvudbonad? Jag såg ingen huvud, det vet du, för det har jag ju sagt att jag såg ingen huvudbonad. Men sen, så ringde jag till en av poliserna på kvällen sen, för att jag tyckte mig då kunna minnas att han hade, och det var innan alla bilder var ute, att han hade en mössa när jag såg honom bakifrån. Alltså när jag ser honom trycka upp Anna mot den här... Men däremot framifrån såg jag ingen huvudbonad. Det kan ju delvis ha berott på att han hade huvudet bakåtkastat. Ja, men jag såg den inte. Men om man säger så här, du har inte sett någon kniv, du har inte sett någon keps. Det är väl vad du säger nu också. Såg du någonting annat på honom? Jag sa att jag såg en mössa bakifrån. Mössa bak. Såg du någonting annat? Någon annan iakttagare som gjorde om hans status och han mådde? Jag uppfattade honom som påtänd eller någonting sånt där. Men det där tycker jag är jättesvårt, för att där kan jag bara sitta och resonera omkring det, för samtidigt så tyckte jag att han var lik en kändis med väldigt hög status. Jag tänkte närmast på om du kunde säga hur han mådde. Om det här, påtänt kanske, men han betedde sig ju... Du har sagt det i samma förhör, samma dag som händelsen, och samma förhör 1945 på sidan 82. Och jag bara ser om du har någon minnesbild av att du har sagt så, kanske fortfarande har den bilden. Och det är ett par meningar uppifrån. Då får du en fråga. Såg han smutsig ut eftersom du tänkte punda? Nej, inte jätteskit. Det är inte så där. Han ser inte ut som någon som bor nere i kloakerna liksom. Nej. Men han såg inte bra ut så här. Han såg inte ut att må bra.